Vi har tidigare tittat på reaktionshastighet och vilka faktorer som påverkar reaktionshastigheten. Och vi ska nu titta på jämviktsreaktioner. Och tidigare i kemi 1 så har vi tittat lite på svaga syror och svaga baser. Och det här när vi har svaga syror och svaga baser, då kan reaktionen gå åt båda hållen. Men om vi tittar här på ammoniak, NH3, som reagerar med vatten, H2O. Då kommer då vattnet att ge bort en vätejon till ammoniak, NH3, för ammoniak är en bas och den tar upp en vätejon. Då kommer vi få NH4 plus, för vi har fått en vätejon, en positiv laddning. Och sen får vi OH minus. Men den här reaktionen kan gå tillbaka också. De här två, ammoniumjonen och hydroxidjonen, de kan reagera med varandra så att ammoniumjonen ger tillbaks vätejonen till OH minus och bildar vatten igen. Så att den här reaktionen kan alltså gå baklänges. Och det kan man sammanfatta genom att göra en sån här dubbelpil. Och det är en jämviktsreaktion. Man kan säga att alla reaktioner är mer eller mindre jämviktsreaktioner. Har vi starka syror och starka baser, då brukar vi säga att det går helt åt ett håll. Men ammoniak är en svag bas, så det blir då en jämviktsreaktion. Det är så här att om vi sätter igång en reaktion, den här när ammoniak löses i vatten, så kommer den här reaktionen gå fram och tillbaka ett tag och sen tills en jämvikt inställer sig. Och då kommer reaktionshastigheten åt höger, alltså åt det här hållet, vara lika stor som reaktionshastigheten åt andra hållet, alltså tillbaka. Och då ser man att man har fått jämvikt, kemisk jämvikt. Och då betyder det att koncentrationerna på reaktanterna som vi har här och produkterna som vi har här kommer att vara lika stora. Och då ser man att reaktionen är i jämvikt. Så vi kan formulera de här villkoren. Vid kemisk jämvikt så gäller följande. Reaktionshastigheterna åt höger och vänster, alltså åt båda hållen, är lika stora. Och koncentrationerna på reaktanterna och produkterna är lika stora. Du ser att det står fel. Det var ganska bra att det stod fel där. För det är inte, koncentrationen är inte lika stora utan de är konstanta. Ibland kan det vara bra att man skriver fel. För att koncentrationerna, alltså de förändras inte, de är konstanta. Men de behöver inte vara lika stora. Och det är vanligt att man tror det, att koncentrationerna på produkter och reaktanter är lika stora. Men de är alltså konstanta, de förändrar sig inte. Och de här villkoren följer ju av varandra. För om det går lika fort åt höger som vänster, så kommer inte koncentrationerna på produkter eller reaktanter att förändras. För det går lika snabbt åt det här hållet. Alltså att man går ifrån ammoniak och vatten till ammoniumjonen och hydroxidjonerna. Men det går lika fort tillbaka och då kommer inte koncentrationen att ändra sig. En annan jämviktsreaktion är koldioxid. Koloxid, CO, den här giftiga gasen, reagerar med vatten, H2O. Och då får vi koldioxid och vätgas. Och den här reaktionen kan gå åt båda hållen. Och man brukar säga så här, koldioxid är ju en växthusgas då. Den bidrar till global uppvärmning. Men egentligen är vatten den värsta växthusgasen. Men när koldioxid kommer i atmosfären, ja, då kommer det även bildas vatten. Och det är på grund av den här reaktionen. Alltså att koldioxid och vätgas kan bilda vatten och koloxid. Vid kemisk jämvikt så har vi följande reaktionshastigheterna. Just det, var det som jag sa alldeles nyss. Så det var att reaktionshastigheterna åt höger och vänster, lika stora reaktanterna. Koncentrationerna på reaktanterna och produkterna är konstanta. Konstant.
Så. Ja, kollar vi på den här reaktionen, koloxid och vatten reagerar och blir koldioxid och vätgas, då ska följande gälla vid jämvikt. Vi ska alltså ha lika koncentrationer åt höger och vänster, alltså koncentration av reaktanterna CO och H2O ska inte ändra sig och koncentrationen av produkterna, alltså koldioxid CO2 och vätgas H2 ska inte ändra sig. Så. Då ska vi se. Då ska vi kolla på ammoniak. Och det var ju så här, ammoniak är en svag bas. Det betyder att två av NH3-molekylerna kommer att ta upp väten. Så att det kommer de flesta, det kommer vara så här NH3-ammoniakmolekyler. Så det är enbart ett fåtal som kommer att ta upp väten. Och då är koncentrationen av ammoniak större än koncentrationen av ammoniumjoner och hydroxidjoner. Man brukar säga så att koncentrationen av vatten är konstant när vi har svaga baser. Nu ska vi titta på hur man härleder jämviktskonstanten och det här blir ganska matematiskt. Och man behöver inte kunna härledningen av jämviktskonstanten, men man behöver kunna använda det uttrycket. Och jag går igenom det här för att visa att det är ingenting man har trollat för att komma fram till det här, utan det här bygger på de här två villkoren vi ställde här uppe. Sen är det så här att en jämviktskonstant, man kan säga då det ger ett förhållande av hur mycket produkter och reaktanter det finns. Och den beror på varje, specifik för varje reaktion och den är beroende av tryck och temperatur. Så att ändrar vi tryck och temperatur, då kommer den här jämviktskonstanten att ändra sig. Då ska vi se, vi kollar på den här reaktionen nu. Koloxid och vatten bildar koldioxid och vätgas. Och då så vet vi följande. Vi vet att reaktionshastigheterna åt höger och vänster är lika stora. Koncentrationerna på reaktanter och produkter är lika stora. Men vi vet att koncentrationshastigheten åt höger, alltså åt det här hållet, det måste bero på koncentrationerna på koloxid och vatten, eftersom det är de här som går ihop och bildar koldioxid och vätgas. Så de beror alltså på koncentrationerna på koloxid och vatten. Nej, förlåt. Jo, reaktionshastigheten åt höger beror på koncentrationerna på koloxid och vatten. Och vi betecknar det här med klamrar som vi gjorde i kemi 1. Reaktionshastigheten åt vänster tillbaka, den måste ju bero på koncentrationerna på de här ämnena som vi har här till höger. För ju mer koldioxid och vätgas vi har, desto mer kolmonoxid och vatten kan vi få. Och då kan vi uttrycka det här som reaktionshastigheten åt vänster, alltså V med index. Förlåt, jag tar höger först. Reaktionshastigheten åt höger betecknar man V som velocity med ett index H för att vi har åt höger. Det är konstant och den betecknar vi med KH. K är ofta en beteckning för konstant och sen gånger koncentrationerna för våra reaktanter enligt punkt 3 här. Och den här konstanten beror då på tryck och temperatur. Sen kan vi göra likadant för reaktionshastigheten åt vänster. Ja, den beror ju faktiskt på våra produkter. Alltså hur mycket av de här vi hade. Så det blir en konstant. KV gånger koncentrationen koldioxid gånger koncentrationen vätgas. Och sen kommer de här vara lika vid jämvikt. KH är lika med KV. Och då får vi den här ekvationen. Och nu dividerar vi båda led då med CO gånger H2O.
och KV. Och det gör vi för att få över alla koncentrationer på ena sidan och alla konstanter på andra. Då har vi KH genom KV. Ja, det är en konstant delat på en annan. Det måste vara en ny konstant. Och då har vi här då koncentrationen koldioxid gånger koncentrationen vätgas delat på koncentrationen koloxid gånger koncentrationen vatten. Och KH genom KV, det betecknar vi med ett stort K. Och det är en konstant. Och då så har vi fått uttryck för att man beräknar järnvägskonstanten. Så K, det är koncentrationerna av produkterna genom koncentrationerna av reaktanterna. Och ju större värde K har, desto mer av produkten har vi. Vi ska avsluta med att räkna ett litet exempel på det här. Vi har ett kärl. Så slags behållare, då låter man koloxid i gasform reagera med vatten i gasform enligt den här formen. Och då bildas det koldioxid och vätgas. Ja, då ska vi beräkna järnvägskonstanten om man har följande, vi järnvägt har följande koncentrationer. Vi vet att koncentrationen koloxid, den är 0,30 mol per kubikdecimeter. Och det här brukar man också beteckna med molar, ett stort M. Så det kommer jag också göra ibland. Så här kan man skriva då också ett molar, ett stort M. Det brukar man göra för att det är väldigt jobbigt att skriva mol per kubikdecimeter. Då vet vi att koloxid är 0,30, vatten är 0,20, koldioxid är 0,50 och kolvätgas är 0,40. För att beräkna järnvägskonstanten då tar vi produkterna, alltså CO2 gånger den ena produkten CO2 gånger den andra produkten H2 delat på reaktanterna. Koncentrationerna på dem och våra reaktanter var CO och H2O. Så sätter vi in våra värden vi har fått där och då får vi att järnvägskonstanten är 3,3 för den här reaktionen. Så jag tänkte avsluta där, för det här är ganska mycket att ta in, många nya begrepp.